Och det är vi som är initiativtagare till det här projektet. Och ni är jättemånga, förlåt. Jag blir jättenervös. Ja. Förlåt, det är så att lite konstigt att vi kanske kommer att prata just nu. Men det kändes väldigt viktigt för oss att komma och prata, för att vi har några partner som vi vill verkligen tacka. Och först och främst vill vi tacka Norrköping Symphony Orchestra, för de har donat två väldigt viktiga musiker till oss. Och sen vill jag också tacka våra akrobater, för de jobbar jättehårt, så tack! Det känns som en premiär idag. Jag vet inte varför. Det var ni så många. Det är premiär för veckan, eller det kanske nej. Hur som helst. Det är så att när Mattias och jag jobbar, det är alltid viktigt för oss att hitta inspiration. Någonting som vi vill prata om. En tema. Och den där gången var det faktiskt inte så svårt för oss att veta vad vi skulle prata om. Det var faktiskt väldigt tydligt att vi ville prata om miljö. Miljö? Sopsortering och återvinning. Att man har ett kärl där man slänger plast. Och ett kärl för metall. Och kompost. Och glas. Två kärl. Ett för färgat och ett för ofärgat. Ja. Det är viktigt med återvinning. Ja. Men vi tänkte kanske lite mer den där... Och kartong också. Och papper. Och det är viktigt att man inte blandar kartong och papper. Och ibland får man en sån här kartong med en kork av plast. Och då vet man inte riktigt vad man ska slänga den i plast. Nej, men som sagt, vi tänkte kanske lite mer den där generella bilder av allt också som händer i världen. Sa jag kompost? Ja, kompost också. Ja. Tack. Som sagt, det var bara inspiration. Det är en cirkusföreställning, så vi kommer inte riktigt prata om miljö. Men vänta, jag har faktiskt glömt en väldigt viktig partner, och det är EU Robot Service. För de har lånat någonting väldigt speciellt till oss. Tyvärr kan jag inte berätta för mycket, för det är lite av en överraskning. Men vi kan säga i alla fall att det är en robot. Ja. Vi har en robot. Ja, men okej. Då kan jag passa på att säga att vi har en robot, och den är faktiskt väldigt, väldigt stort. Och den har väldigt mycket kraft, så det kan kännas lite imponerande ibland. Men bara så ni vet, vi har jobbat jättehårt med säkerhet. Och det är Mattias som har gjort all programmering. Thank you.
igen. Förlåt att jag avbryter föreställning, men jag var tvungen att komma och prata med er igen. För att det är så att ni såg jag det lite olika i början av föreställning. Och jag ville bara berätta att jag är okej. Och att jag hoppas att ni också är lugnt med det. Åh, Magali! Tack, Mattias. Ja, så ursäkta mig för det som händer. Magali! Brinner! Tack, men du har redan sagt det, Mattias. Så, förlåt igen och tack för mig. Brinner! Ah, det är sant. Ja. Ja, alltså det är jag som är ansvarig för säkerheten. Ja. Okej. Thank you.
Yeah, me too. Samma tid nästa vecka. Yeah, fuck yeah. Yeah, see you next week. But I'm gonna be late. Som Magali sa i början av föreställningen så har vi alltså en överraskning åt er här idag. Och jag har gömt roboten bakom ridån. Och det är nu dags för mig att avslöja vad det är. Vad är det här? En robot! Varför det? För att det är praktiskt. Det finns väldigt många inställningar på... En sån här robot. Det här är en mycket bekväm stol. Som vi har... Ja, som vi har... Ja. Utrustat med så... Ja, det här är en funktion för äldre som har lite svårt att resa sig upp. Men vi tror att att det här är någonting som de flesta kommer att ha hemma. Om bara några år. Just den här modellen är kanske bättre anpassad för en större lägenhet. Passar för för
små lägenheter och studentrum. Det här är alltså våran nyaste modell och vi håller just nu på att jobba med lösningar för större familjer. Vi installera även en soffa.
på det där hon. Thank you.
bra, det var riktigt bra. Ja, det blir så här ibland. Åh gud, vad på tiden. Så. Demonstrera hur man med hjälp av roboten kan lösa sådana här problem. Och då har vi då nu utrustat roboten med en stege. Ja, det är ju precis det vi behöver för att komma upp till. Ja. Och då med lite enkel programmering så kan vi alltså tjäna väldigt mycket tid. Och det här är ju då sånt som händer ganska ofta på teatrar, att såna här lampor de här alltså, det är ett skämt som jag tycker är lite roligt. Nu var det kanske inte därför vi var här, utan att vi skulle kolla på lamporna. Ja, så, vi tar alltså och klättrar upp här och ser så med den här lilla manövern så tar vi oss alltså hela vägen upp till lamporna sådär. Och då kan man då alltså ta sina verktyg, och nu har inte jag några verktyg med mig. Så,
också. Men vi löser det. Det är bara att vi... Sådär, och så bara... Så kommer det här. Thank you.
All right.
Gång. För det är så att jag är en idol till er.